Oj. Jag vet inte riktigt. Ska jag köra någon välkomstintro kanske? På tyska? Ja, okej. Hallå! Und willkommen zu Bücher Ski Center. Ich liebe dunkelblau und mein Name ist Klaus. Ich wohne in Borlänge und ich geschreden mit meiner Freundin in Bücher Montag, Dienstag, einmal, zweimal, dreimal. Fünfmal in der Woche ich geschreden mit meiner Freundin und habe viele tolle Uhr. Tschüss! Vem är du? Jag är Böjers. Böjers? Jajamän. Böjer. Varför kallar du för Böjers? Varför? Ja. För jag böjer grejer. Gör du? Ja, jag böjer allt. Om jag filmar så här. Du ser så mycket bättre ut. Jag vet inte varför. Men. Nej, jag vet inte. Inte vet jag. Nej. Jag ska visa dig en sak. Ja. Är du med? Ja. Jag visar vad vi... Vad vi riktar. Får man testa den eller? Ja. Får man det? Ja. Illuminati AI eller? Mm. Ses sen då, puss! Den är ny. Smash kanske. Det är bra att hämta brännvinen. Ja. Vi kör till bordet och hämtar brännvinen. Nej! Vad fan, här sitter du och bubblar igen. Här sitter jag och trivs. Ja. Har ni varit stökiga i poolen, grabbar? Va? Ja. Har ni varit stökiga i poolen? Vi var snälla. Fick du utskällning? Va? Fick du utskällning? Nej. Vad sa? Vi snackade lite på dalmål bara. Det är sånt här intern. Jag är som fångarna på kort det här. Okay. Det här är uppdraget där vi är en smal och klättervillig kille. Eller tjej. I år, det här har jag fått lärt mig en roll. Va? Det här har jag fått lärt mig en roll. I år är det fyra business. Förra året var det business. I år är det business. Nej. Det är så det är. Det är logistik, grabbar. Det här är 2012. Taktik har blivit logistik. Här har vi taktiken borta, då behöver jag vet inte att det ska komma till det här, men... Hej! Nu lyssnar vi. Du på den. Logistikmöte! Cosmos Food. Det där är min väska. Hej! En pilsner på professor. Det måste finnas mer pilsner. Punkt 1. Vilka blir fulla? Några blir fulla. En, två, tre stycken, bra. Några styr DJ. En. Johan, är det bara en pilsner kvar? Det är bara en. Vi behöver bara två man på det här. Nej. Det är bara en pilsner kvar. Några som, det tar vi sen. Ja, det tar vi sen. Men låt stå.